Oj. Ja. Hej. Hej. Och tack gode Gud att du är här. Vad fort det gick. Ja, det går ganska fort när jag kommer för att hej. Jag tänkte det. Jag är ju ganska van för att springa runt så här i lägenheter och ja, fixa saker. Vad bra. Ja. Vilken stor verktygslåda du har. Jo. Ja, vad har du i den? Där har jag en massa olika käcka saker. Jag har en sån. Ja. Vad har man den till? Alltså, det är olika. Och ibland så spänner man fast dem. Alltså ibland, en del vill helt enkelt bli fastbända i jaha. Ja. Här. Och då har vi en sån. Okej, okay, och den, andra, den där till då? Vad säger du? Den där. Den här. Det här har jag när jag måste snabbt därifrån. För det händer att... Då kan man alltså rulla iväg här. Det har ju hänt, menar jag, att jag har dykt upp fel personer. Ja. Jo då, så jag har mycket olika saker här. Det är bra. Den trasiga värmeledningen, den kan går... Kan du bära den här så förbannat? Jag kan hjälpa till. Jag har burit den nu i hela huset, så du... Ska vi hjälpa så? Alltså, ja. Det är bra. Går det bra? Ja, det går jättebra. Den går här, den trasiga värmeledningen. Oj. Så går den där? Ja, det håller på och pyser och låter konstigt här. Ja, det ser jag. Vad kan det vara för fel, tror du? Det kan vara fel på rören här. Okej. Okay. Jag ska titta. Är du van att arbeta med sådana här värmesystem? Det är väl det jag jobbar mest med, ja. Okej. Okay. Oj, ser du? Kolla, titta där. Sådär, sådär. Ja. Håller du hela tiden. Ja, men det är typiskt. Kan du fixa det, tror du? Ja, ska vi se här. Ja. Det gäller att... det gäller i första hand att få stopp på röken där. Ja, mm. Okej. Okay. Och den... Nu har jag så här. Du kan komma ner. Kom. Ska du se här? Här har vi själva hålet. Aha. Ja. Och då sätter jag för det på detta sättet. Åh, så här. Gud vad smart du är. Ja. Behöver en liten bit till. En liten till. Du bäst använda skyddsglasögon precis när jag sätter på det här. Det kan vara... Mm-hmm. Så. Här. Oj. Så. Det gäller att vara stark i tänden. Ja, det gäller att vara stark överhuvudtaget när man ska hålla på. Så där. Ja. Då var det klart. Vad du är skicklig. Ja. Vad härligt. Får jag bjuda på lite kaffe? Sätt dig ner här. Så, tack. Det är helt fantastiskt. Men du, jag såg... Vänta lite. Ja. Du, det är så... Ja, men det är så fint med era namn här. Att ni har namnen så tryckta på ryggen. Det är ett väldigt ovanligt namn. Har vi namnen på ryggen? Jag visste det. Jaha, nej, det visste jag inte. Hur uttalar man det? Namnet på ryggen? Ja, hur uttalar man ditt namn? Ja, alltså Birger. Birger. Ja, vi har ju inte haft varmvatten. Jag har inte haft varmvatten på flera dagar. Jag älskar att duscha nämligen. Du duschar då direkt? Nej, inte direkt. Nej. Jag älskar att duscha och tvåla in mig och löddra in mig och skölja av mig och smörja in mig. Men det kan vi göra nu. Ja. För att nu är det som sagt fixat där borta. Det är helt fantastiskt. Ja. Ja. Min man försökte ju fixa det. Din man? Mm. Ja. Men han kan ingenting, han. Nej, och han kommer inte än ut på ett tag. Nej, han var ju tvungen att resa bort också. I flera dagar. Aj då. I arbetet. Ja. Vårt äktenskap fungerar inte. Nej. Ja. Är du gift, Birger Larsson? Jag är... Nej. Ja, alltså jag har väl... Ska vi säga... Jag är väl gift, men inte på det viset riktigt. På vilket sätt är du gift då, Birger Larsson? Jag är gift med Henrik. Med Henrik? Ja, hoppas på att förärva Henrik nämligen. För att han... Du, apropå pengar så måste du ju ha betalt. Ja, men vi kan väl lösa det. Ja. Vad har du tänkt dig? Här har jag dem. Jaha. Du Birger Larsson, jag undrar om du skulle kunna göra mig en liten tjänst. Ja, absolut. När jag var på bastuklubben förut idag och satt i bastun och så kände jag att jag var så stel här i axlarna och nacken. Tror du att du skulle bara kunna massera mig lite? Det kan jag absolut göra. Jag tror jag har såna grejer här i också, så du...
Den här kan man köra med också, ser du. Ja. Det... Kör på. Ja. Jag vet inte om du vill lossa klänningen lite grann ner på... Det, känns det bättre? Ja, det känns det bättre. Vet du, jag... Om du gör så här så får vi lite bättre spelrum. Ja. Så. Så, ja. Så går jag ner på knä här framför dig. Ja, nej, men det är jättebra. Då kommer jag åt bättre här, förstår du. Som... Ja, där. Oh. Var det där? Aha, det är så skönt. Oh, lite längre ner. Lite längre ner, ja. Oh. Och sen slänger jag hemma. Hej. Oj. Ja, Birger Larsson här har fixat lite med våra rör och... Så. Vad fan pågår här? Här pågår reparation av värmeledningsrör. Det kunde inte du fixa, du. Nej. Ge mig ett skäl till att jag inte ska slå ihjäl dig här och nu. Ja, det skulle vara att då dör jag.